håller öppna till 7 juni. Och att gå och rösta i EU-valet är viktigt, viktigare än kanske någonting. För det är därifrån allt sånt här elände kommer. Det är där man kan göra skillnad. Hollywood har massor av budgetar. De kan rulla ut miljontals i PR-budgetar. Men det är någonting som de aldrig kan slå med sina skottkärror med pengar. Och det är våra valsedlar. Som vi stoppar i kuverten i våra allmänna val.